I don't want to do it. Philip. Nope. You're okay. Don't sweat it. Philip, för fan, nej! Jag vill ju inte. Acceptera det. Titta på mig! Titta på vår chef! Fan, om man inte vill, jag tycker det är värdelöst. Det är så roligt, Philip. Det är på riktigt det roligaste du har gjort. You know, what if I think? For the passenger seat in the extra, please refer to passenger safety information card located in the passenger seat. I am the passenger, and I ride and I ride. I see the bright and hollow sky. Kom du inte längre? Du satt så här. Det var inte meningen. Jag blev lite blöt. I Nya Zeeland är ju det här med extremsporter sjukt, sjukt, sjukt stort. Och vi är väldigt glada här i Grattisvärlden att kunna introducera en helt ny extremsport. Det är en slags korsning mellan den populära hobbyn trout fishing, man fiskar forell med fluga här, och enduro och trial, såna här motorcykelsporter där man studsar mellan stenar och inte får nudda varken. Vi kallar den helt enkelt för trouting, och villkoren är enkla. Deltagarna måste ha ett par design jeans, ett par skinnskor och ett par riktigt dyra solglasögon. Så, alltså mina damer och herrar, jag ger er trouting! Jag tar dem. Although there are no records of trouting causing fatal injuries, one should be aware of the risks involved in swallowing large amounts of water contaminated by sheep feces. Ja, det där är helt snålande. Det gick bra. Ja, det gick skitbra. Segerkram! Det kan Can you walk me through your vomiting, please? Är det viktigt att spyan är trendig också i trouting? Eller funkar det att det bara är en vanlig bondespya? Pöjande. Riktigt äckligt. Ja, men vi ska ju inte gå händelserna i förväg. Vi har ju inte ens landat än. Grattisvärlden cruisar på ungefär 35 000 fot på väg till Nya Zeeland. Ett ställe som fascinerar oss oerhört därför att det här landets BNP är så stor del baserat på att vuxna människor tycker om att hänga upp och ner i snören. De kallar det extremsport och de är såklart män. Det är männen som sysslar med det här och det är männen som fascinerar Grattisvärlden-gänget något alldeles oerhört. Ja, att flyga så här vansinnigt långt, alltså dryga 30 timmar, det är ju ett jävla trauma om man är det minsta rastlös. Så det finns egentligen två vägar att gå. Antingen så tjongar man i sig ett halvt apotek och donar bort, eller så behandlar man flygplanet som ett spa. How a young heart really feels.
till land nummer ett, Nya Zeeland. Närmare bestämt Sydön och Christchurch, som väl fritt översatt skulle betyda någonting som Kristuskyrkan. Och det är ju den här delen av Nya Zeeland som på senare tid blivit känt som ett extremsportens mecka. Här ser vi en Nya Zeeländare som hoppar från Eiffeltornet. För att inte tala om Sagan om ringen-filmerna. På Nya Zeeland bor faktiskt bara 4,1 miljoner. Nationalsporten är rugby, prostitution är lagligt, tidsskillnaden är plus 10 timmar och legala droger kan köpas i butik. Och här ser vi Fredrik och Filip framför en stor fågel. Då håller vi tummarna för land nummer ett, Nya Zeeland. Vi har landat i Christchurch, en liten stad. Först ska vi bara träffa lite människor vi jobbar med här. Vi har location manager Johan L. Indskog. Och sen har vi Paul Hollander givetvis. Jag ska ta dig från en annan vinkel här. Därför att det känns stimulerande. Inslagsproducent, regissör och någon slags evil mastermind av hela den här jävla operationen. Och slutligen då, mannen som ska fånga skit och stanna med den här fotorna. Jonathan Ljunggren som plåtar allt detta. Fan vad roligt det ska ha. Och ja, mannen som har sovit i 30 timmar, nu får han inte sova längre. Hej Luke! Hi! As it turns out, the wheelchair is meant to be used by the old and disabled, and not by a tired but otherwise reasonably healthy television host. Especially the use of that, that's all. Okay. Thank you. Thank you. Och du kan vara så otroligt diplomatisk med lägena. Ja, du lyckas, jag tycker det du bästa var ändå att Paul sa att vi kom från a travel and entrance show. Not wasting any time, the team heads straight towards the capital of extreme sports, Queenstown. A journey that takes approximately 10 hours by car, including a pit stop or two on the way. Håller han på att stocka får? Ja, det är så det fungerar i ett sånt här reseprogram. Att då, det jag inte gör nu är att ta en bild som ska illustrera vad Nya Zeeland är. Mm. För folk. För folk då. Och då kan man säga, ja det är får. Ja det är klart att det är får, men det är en jävla massa annat också. Bland annat så är det ju de här extremsporterna som vi ska träffa här snart. Som vi på pappret tror faktiskt är idioter som vägrar bli vuxna. Mm. Det vore väl kul att kunna revidera den fördomen, kanske. Eller bara bekräfta den. Förlåt. While Jonathan is filming a few of the 70 million sheep living in New Zealand, Fredrik decides to make some use of the droppings these herding creatures leave behind. Åh, jävlar! Vad är det mitt ansikte? Aj, aj, aj! Ja, men det där borde ju eventuellt nå programmet. Bajskastning. Och andra, men jag känner mig så... Gungan. Ja, förlåt. Jag skulle säga att jag känner mig så galet skitig och sådär. Det är jag med, en dusch hade inte skadats. Oj, shit. Dalmatiner ändå. Vad heter den jävla Glenn Close? 101 Dalmatiner. 101, vi måste. Fan! Ska vi inte ta den? Vänta, ska vi inte följa efter den där? Det är en hel bil full med Dalmatiner. Ja, in här bara nu. Vad fan det går väl? 1212 polhollander.com. Ska vi tuta på killarna framme? Ja, ifall ni kommer i närheten. Ja, men vi har honom nu. Ja, vi har honom nu. Nu har jag. Jag vill tuta på honom här. Jag kan inte köra om. Hur kan vi, nej, kan men vi... lugn nu bara. Signalera det här. Jag har nog fattat. Aha, okay, nu superattackerad av någon här. Ja, oh, okej. Okay. Hello, sir. My name is Philip. I'm from a Swedish travel show. Oh, okay. And I'm kind of covered in sheep shit because we were throwing some sheep shit at each other. So I just wonder if you have a shower here or something. No, not really around here anywhere, but you can come back down the road if you want to. You know a place where I could get a shower? Yeah. That's very nice of you. So... Dalmatians. My name is Fredrik, by the way. I'm one of the guys who do one of these travel shows. Oh, okay. What you're well, what about these dogs? Do they get along well with the sheep? No, they're not really sheep dogs. No, they're just entertainment dogs. Yeah. But are you like do you breed them or? Yeah. Okay, so that's your full-time thing or? No. I'm a physical therapist. So oh, really? I've got a health medical center. Yeah. And the dogs all come in. They've all got couches, and all the patients come in,
and the dogs are all sitting there and the kids talk to them and the, you know, so I actually use them more as therapy, you know, so the animals are, to me, some people have a sort of a real, feel very relaxed around them. And what about this shower now? Yeah, it's down the road. Okay, let's go there. Okay. Frederick can go with you, maybe. Can I go with you? Yeah, sure. That would be great. Ja, nu har vi alltså träffat den här supersköna, autentiska nyzeeländaren Chris. Ska åka hem till honom. Chansen är ju god där att Filip ska få duscha av sig lite av det här fårbajset han har över hela kroppen. Och så ska vi väl se hur den här mannen bor. En liten detalj från hemmet här, hemma hos Chris som vi har kommit hem till precis nu. Filip ska äntligen få en dusch så småningom. Men först ska vi se hur Carl bor. Ja, men den där då? What about it? It's why this choice? It was modeled off me. Yeah, of course, of course. You fond of big willies like that? Yeah, I mean, I've just, artistically. It's a thing that I think all males strive for, isn't it? And well, only if very few like get this to guy. Him. Are you successful yourself, or genetically? Or? No. I'm thinking of having surgery. Of course. Yeah. This man. Yeah, sure. That would be great. This place is just astonishing. I built it as a bar, basically. But so do you run like a private little bar here? Or? No, I've abused alcohol for so long that my liver just doesn't take large amounts of it anymore. So you were an alcoholic? No, but I loved alcohol. Is there a particular beverage that's typical for the New Zealander, you think? Probably beer, yeah. Basically. I mean, there's a lot of wines being made here now, and there's some beautiful, you know, vineyards and stuff in the area you're heading if you're going down south, but generally, we're fairly antisocial in the way that we've just volume of alcohol going through system is more important than actually the taste of it. And so we've been educated in the way that we just get alcohol into your system as much as you can. And it sounds a little Swedish almost. Come, guys. Come. Come here. Rooster. Do you think New Zealand is too much of a, like, or New Zealandic people are too much adapters, so to speak, and the soul of the country is a little bit lost? Or? I think we're starting to get it, because I think we've always been dependent on other countries. Like, we've always been called, the, you know, England's always been the motherland. I mean, let's face it, before the whites, arrived in New Zealand, New Zealand had a people. It had its own soul. It had its own, you know, religious belief or whatever else. And we've come along and tried to completely dominate these people and integrate them into the European English model. And now I think if we can develop our own uniqueness, it's going to be better for our own people. Oh, we're a trevlig man det här. Alltså, vi träffar honom. Jag hade fattat någon tuta på honom, nu ska jag få duscha hos honom. Otroligt här, sköna, hemmig liten dusch där. Oj. Det här, så här långt har jag aldrig gått i TV. After the break, Frederick and Philip find themselves highly strung, in many ways. Okej, då kör vi. On their way to Queenstown, Frederick and Philip have stumbled across Chris, a physical therapist with a passion for Dalmatians and alcohol. Chris är ju spännande som fysioterapeut. Jag hade hundarna just tes här också, att är någon form av en sektledare här. Eller så här. Du vet att det kanske finns något så här sexuellt över alltihop också. Nej, med kukarna det här. Hela viben, även det här stället. Det här är alltså hans mottagning. Ja. Nu ska han väl då gå loss på min rygg. Very erotic. Oh! Ooh! Okay. Oh!
Good boy. Thanks a lot. Okay, try that. Oh, look at this. Thanks a lot. Oh, these are one of the good ones. It's twist top. The boys bid farewell to Chris. It is high time to plunge into the amazing world of extreme sports. I'll see you boys in Sweden one day. Nya Zeeland är nå, tvärtom landet. Klockan är nu midnatt i Sverige och vår kompis har precis pissat in handfat på Rish. Vi står här, klockan är 12 på dag. Alla ni då som inte är helt bekanta med uttrycket fisting kommer att uppskatta det som kommer ske nu, Fredrik. Det här är en av de här extremsporterna, alternativa indie-extremsporterna som är på gång just nu. Det kallas alltså för dirt fisting och det är alltså... Det är besläktat med den klassiska fistingen, alltså den sexuella grejen. Ja, absolut, men här går det till så att man ett potentiellt farligt djur bor här inne. Och då handlar det om att köra in hela armen, bara rota så att säga, rakt in. Det är det går ut på, mycket, mycket enkelt. Då är det jag som börjar. Ja, det är du som börjar. Okej. Okay. Det här är alltså dirt fisting. Det går, jag kan mycket väl visa hur det här går till. In längre. Ja, det är nog de som har skämtat här. Inlägg, ja, men den här, vad fan vad rädd jag blev. Helvete. Så, och nu är det dags. Nu är det dags, äntligen. Del två i dirt fisting. Och det är min medkollega Filip Hammar som ska visa hur den delen går till. Varsågod Filip. Ja. Ja, boning alltså. Dirt boning. Jag håller emot det här så du inte kan ramla ner. Så du kan lägga den mer bekvämt. Nej, det är in. Det slutar direkt nu. Nej, låret. Det är någonting där inne. Nej, låret ska in. Låret ska in. Ja, det är stopp nu. Jag är inne mot väggen. Nej. Nej, jag visste. Sluta. Ja, det här kallas alltså för boning. Dirt boning. Och det är en av nya extremsporterna. Som alltså jävligt på gång. Får bättre och bättre fotfäste här på Nya Zeeland. Vi går någon annanstans. Tjo! Ja! Queenstown, mina damer och herrar, är alltså en liten stad som ligger på Sydön här i Nya Zeeland. Och det är ett så här riktigt turistparadis för människor som går igång på det här med adrenalin. Ja, det är ju en gammal guldgrävarstad från början och den här äventyrslustan på något sätt inbillar vi oss i alla fall hänger kvar på något ganska så fruktbart sätt. Ja, stans största industri är ju allt det här man kan göra i form av att kasta sig ut för berg och flyga i små flygplan som är obehagliga och så vidare. Man kan säga så här att om det är ett ställe på jorden som är ett centrum för adrenalinkickeri så är det just Queenstown. Om man ska beskriva den här stan och det tycker vi väldigt mycket om så har vi kommit fram till att det är en korsning mellan Ios och Åre. Men istället för att det är täta stadskärnor med specialiserade nöjen. Men istället för att det är typ skidutynningar så är det skyltar som det står hoppa 300 meter åt det här hållet och variationer på det. Och så vidare. Det är alltså en stad som gjord för ungdomar och man kan antagligen förstöra sitt liv rätt lätt här och man kan också förgylla sitt liv. Det finns två vägar att gå. Vilken ska vi välja? Det är klart. Jag kommer förstöra, du kommer förgylla. Ditt liv. Overwhelmed by the numerous activities available in Queenstown, the boys decide to pay a visit to a legend among extreme adventurers. Då är vi mitt i någon slags Sagan om ringen tillvaro här känns det som uppe i bergen. Och det är alltså här han bor, mannen vi har beskrivit som någon slags Red Bull Greystoke. När beskriver vi honom som det är? Nej, det är off camera. Off camera. Ja, tjack ska vi nu träffa.
Welcome to the palace. This is my house. Come inside and I'll show you guys around. Chuck Berry is without a doubt the David Beckham of extreme sports. As much a myth as a man, he thrives on plunging himself off cliffs in his search for thrills without thinking of the dangers, or at least so it seems. People do die when they base jump. That happens from time to time. And I have seen two base jumpers go in, but I've also seen four skydivers go in as well. What goes through your head when you see that? Well, you know, it's obviously not a nice thing. But it's also a reminder of the fact that when you are doing these sports, you've got to give it every bit of concentration you can possibly muster. But did they do anything wrong, these people? One did and one probably didn't. Do you fear death? Yeah. That's part of the trick. It's not so much fighting the death thing, I think it's more the fact that you are completely in charge of your life, and when you are base jumping or doing adventure sports, it is you are totally in charge of what's going on in your livelihood, whether you live or die is in your hands, and then that's the kick. My problem is I don't understand at all why it's that fun. I'd rather live my life without the adrenaline kicks. Oh, well, some people need it and some people don't. Why don't I need it? Well, probably just not in your makeup. We've always been told, don't go near the edge. The edge is dangerous. Don't go out there. But with a parachute on, then you can actually go out and visit these places. So there's nothing quite like it. The heart starts pumping. You get to the edge, it's like, and if you know if you make a mistake, you'll end up killing yourself. The adrenaline has a very big part of your life. If it wasn't like hand gliding and skydiving, could it just as well have been drugs instead, or something like that? It'd be something. I think there's other things I'd rather be doing than just drugs. But yeah, I realize that you don't want to do it, but I mean, it's sucker something for kicks. Sucker for kicks. Yeah, sucker for kicks, definitely. Well, this is quite a big part in the history that I've had in this recent area. I broke my neck in 1997 when I fell asleep riding this motorbike, and that's how the bike ended up. A broken neck hasn't stopped Chuck from seeking his kicks. But of course, being an adrenaline junkie does have its backsides. Are you a loner? Doing stuff on your own a lot as well? I achieve a lot on my own. It's not that I've necessarily made that decision to be on my own. It's just that I put so much effort into my adventures that sometimes people don't keep up. Do you have a girlfriend? No. Do you date a little bit? Or? Not often. Sometimes. When was the last time you had sex? Oh, about April. It was a golden monk. Golden monk when you haven't had sex in a year. Yeah. Do you miss it? Oh, yeah. What about sheep? Sex. Sheep sex. Oh, no, don't go there. Is it a myth that people, because that's what we heard, 70 million sheep in New Zealand, and there are men who are taken to making love with them. Oh, that's Australians. Oh, really? Yeah, and Australians say that it's you, probably. But it's weird, though. They're a conflict country. You'd expect them to say things like that. Do we detect a slight hostility towards the neighbours? Anyhow, comforted by the fact that Chuck hasn't taken to fondling with sheep, the boys decide to leave the Golden Monk in peace and head back to Queenstown. Sötan är vår inslagsproducent Paul Holland när han är trött. När all den här tuffheten är som bortblåst. När man bara ser en liten pojke från Borås. Vad vet jag? Oerhört härligt ändå med Nya Zeeland måste jag säga. Vi sitter nu här inne på vårt lilla pensionat. Personalen har sagt behandla det som om det är ett eget hem. Det har inte hänt mig så ofta. I Sverige faktiskt. Och någonting som aldrig har hänt mig i Sverige är något jag ska visa er nu. Det är nämligen så att på många ställen på Nya Zeeland så har man börjat använda sig av något som heter Honesty Bar. Alltså ärlighetsbaren. Vilket innebär att här finns en massa sprit då.
Och sen tar man bara ett glas, ingen bartender eller någonting. Häller upp ett glas till sig själv, hur mycket man vill ha är egentligen inte så noggrant. Och sen så bara skriver man ner sitt namn i en liten bok här, och då blir det liksom, man litar på varandra här på pensionatet. Det är klart, de tjänar ju pengar på att slippa honom i baren, men det är en oerhört trevlig uppfinning tycker jag. Tänk om det hade kunnat varit så i Sverige lite ofta, att till exempel Berns i Stockholm skulle ha Honesty Bar, så alla fick hälla upp och dricka där, och sen skrev man upp lite då vad man har tagit för det. Early morning in Queenstown, and Paul has come up with a plan to spice up the boys' search for the soul of the extreme adventurer. A plan so cunning you could put a tail on it and call it a weasel. Det här kommer vara den värsta dagen i Fredrik och Philips liv på så otroligt många vis. Det är bland annat fredag den 13 idag. Kan det bli mer olycksaligt? Man kan ju säga att vi är ganska svalt inställda till både lajvare och extremsportare, kan man säga. Ja, men nu är det så att de har kokat ihop en mardrömsdag för oss här, som inkluderar en massa äventyr som vi än inte är varse, så att säga. Känns det obehagligt? Men vad gör man inte för tv? Vad gör man inte för tv? Och någonstans kan det ju vara ett sätt att krypa innanför skinnet på extremsportaren. Och lajvaren på något sätt då? En journalistisk gärning i så fall. Hello! Hello! Welcome to Fly By Wire! Thank you. Fly By Wire. What is this shit? It looks like good you luck. Here is... Whew. No girly turns. Okej, då kör vi. Hur kändes det? Ja, det var helt galet roligt. Det är det första släppet, är helt overkligt. Ja, när man hängde ner, tror jag. Ja, men när också, man hinner knappt tänka när det första... Nej, det var konstigare än LSD. Har du testat LSD? Men du fick upp en jävligt bra höjd, du countersteerade väldigt bra. Nej, jag tog LSD eller nu? Ja, både och alltså. Ja, det var väldigt kul. Vad är countersteera på LSD? Du tar en gin tonic eller? Då får vi bara säga så här, att det första hindret på den här makalösa eller fasansfulla fredagen den 13 dagen är överstiget, och vi säger skål och säger att det var ganska kul. Flabba var positivt. Vi kom ett lite närmare extremsportaren. Och fega inte nu så jävla mycket, utan var lite som du kan vara. Have a sip, babe. Did you enjoy it? Oh yes, I enjoyed it very much. So, you like it? That's good. Vi tar lite klippbilder på glaset. Ja, vi tar lite klippbilder. Ja, vi bara tar lite klippbilder. Ja, jag tar lite klippbilder. Och en dry martini. Jag älskar fotografen Jonas. Så äcklig var han inte. Nej, det är det inte. Mm.
Imagine him. The next challenge that awaits the boys is called Shoot Over Jet. Jet. Yeah. En annan av alla dessa extremsporter som praktiseras här på Nya Zeeland. Och här håller man sig på vatten och det går fort utan bara helvete och adrenalinet pumpar. Två V6-motorer, jag har inte en aning av vad det är, men det är väl någon form av adrenalinkick det här också. Spontant känns det lite lamare, jag vet inte. Jag vet inte än. Den killen som sitter här ser väldigt clean ut måste jag säga. Han skulle kunna varit säsongare i år. Ja, han pratar mycket om att ingenting går upp mot en E och sådär. Syntetisk drog, ja, det är väldigt märkligt. Han är på plats. Shot over jet. Skål! Ja, skål för fan, det blir kanske något mer, inte vet jag. Shot over jet får två oliver av fem möjliga, av fem absolut. Möjliga. Vi hade kul, men vi blev fan inte så jävla rädda. Nej. Men vi förtjänar en belöning. After the break, a jacuzzi party goes out of control and the concept of fear gets a new meaning for Philip. Fan, man inte vill, jag tycker det är värdelöst. Det är så roligt, Philip. Det är på riktigt det roligaste du har gjort. What if I think? Totally exhausted, but still in good spirits, the quest for the soul of the extreme adventurer continues. One final task remains, and perhaps it is to be the most challenging of them all. Philip sa just orden, hoppas när man kommer fram att det inte ser så högt ut. Philip, du fick svindel, du fick svindel! Du fick svindel från femman! Käften, hoppas det inte ser så högt ut som man kanske i sitt sinne på något sätt har föreställt sig. Amen. Det är ju precis samma sak, Filip. Fan vad osugen jag är nu. Nej, det är det ju inte alls. Du ljuger ju nu, jag ser ju på det att du är sugen på det. Det vet du ingenting om. Det kändes jobbigt när jag såg en som hoppade ner här. Oerhört nära klippan. Runt läpparna. Ja, det är kanske det värsta problemet av just nu. Man får spricka när du skriker. Kräm av alla de här jävla idiotiska aktiviteterna, och det är alltså att kasta sig ner fritt fall i 60 meter och sen så får man en knyx, så skjuts man ut och paniken lyser i Frodos ögon. Ja, jag tycker inte det här är så kul, och det är äkta känslor jag nu försöker kommunicera med er tittare. Jag förstår inte alls vad som är så kul med det. Den som vinner börjar då? Ja. Helt lustigt, ja. Du börjar! Ja, exakt. Just det, det gör jag ju. Vad dum jag är. Fan, jag kanske vill gå först. Kan vi byta? Nej. Nej. Jag börjar. Jag är jättenöjd med det. Nej, jag är inte 100 alltså. Jag måste verkligen säga det. Jag tycker det är fullständigt vidrigt. Should I just jump? I'm trying to put my back down. Lean, no, lean. A little bit of push back. Yeah. Okay, so like you're gonna jump back on your bed. Stay looking at us. I've never been scared, more scared in my life. Seriously. I haven't even written a will. Let's go. Can I jump? Yeah. Stay looking up. Look up, look up, look up. Ah! Oh, fy fan. Oh, fy fan. Oh, fy fan. Oh, fy fan! Ah! Oh! Jag lever! Och Filip har alltid kvar! Aj, fan. Frågan om. Han låter ju väldigt, väldigt lycklig. Ja. Det får man ändå säga. Och vad betyder detta tycker du? Att han är lycklig, glad att han överlevde. Ja, precis. It was amazing. Jag är helt torr i munnen. Jag benar bara skakar. Och jag har tänkt på min mormor under flera minuter här nu, det känns som. Hon har gått bort för några år sedan. Och jag tänkte mycket på henne under fallet. Det var någon slags livets baserade revytänk där. När mormor tog mig och åkte sån här... Man åker på en tågräls. Han står och trampar. Och så tänkte jag på. Det var ett barndomsminne.
Filip, you're up. Nej, vad fan, jag skiter i det. Nej, jo, jag gör det. Jag vill inte göra det. Jag vill inte göra det. 40 000 människor har gjort det. Jag skiter i det. Jag tycker det är obehagligt. Nej. Så jag står för det. Men vad fan, det blir ingenting. Kom igen. No, I don't want to do. No. You're okay. Don't sweat it. Varför fan, vad, nej. Jag vill ju inte. Acceptera det. Titta på mig. Titta på vår chef. Jag trodde jag grejade faktiskt. You'll be okay, Philip. Just talk to me for a moment. You're hooked on here. You're on set. But if I'm, why should I do something I don't want to do? Fine, jag skiter i det. Let's go for it. Kommer att ångra det, det är så jävla roligt. Alla här står här och tycker att det är roligt. Det är bra jobbigt. Ja, men det är bara nu, det går över, Filip. Det är jobbigt i 3 sekunder. Nej, jag skiter i det. Gårdinger har gjort det. Gårdinger har gjort det. You're okay, man. Fake forward. Fan, om man inte vill, jag tycker det är värdelöst. Det är så roligt, Filip. Det är riktigt roligt du har gjort. What if I think? You know, you won't. Everybody thinks this, okay? What you're feeling now is perfectly normal. You're meant to be scared. 37,000 people done this. What the fuck? I heard about grina. Liksom. Så allvarligt är det. Grina då? Jag tror, let's go. På riktigt, jag skulle inte råda dig till om det vore roligt. Make this quick for him. To ease Philip's pain, the team comes up with a brilliant idea of hanging him upside down. Where should I have my hands? Look at the ground. Yeah, yeah. Head back. Yeah. Are you looking at your camera? Straight below you. Look at your camera at least. Han är en riktig jävla drama queen den här mannen. Fy fan vad han håller på, måste jag säga. Det är helt jävla överraskande att han kan driva det här spelet så långt. Åh fy fan! Aldrig igen! Jag skakar och kommer inte ihåg någonting. Jag har aldrig i hela mitt liv varit närmare ett bryt. Och det här är fruktansvärt ärligt. Och jag kan inte heller rekommendera någon att göra det. Jag förstår inte vad poängen är överhuvudtaget. Det är bara... Så jävla vidrigt. Hur känns det nu, Filip? Är du lycklig över att leva? Nej, jag tycker det är onödigt sak att göra. Nej, det var jättekul. Ja, det är det bara en liten belöning nu kanske? Mr. Bartender, what have you got in mind for us? Oh! A martini with a swing coming up. And off he goes, our courageous bartender. Maybe we should let the bartender have the first... Oh, you can drink from the shaker. Rich style. Cheers. Cheers. Good job, sir. That tasted excellent. Jaha, vad säger du då? Det här var inte ett ont ord om de kvinnor som har varit goda nog att älska med mig. Men det här var lite mer spännande än detta. Än de sexuella upplevelserna. Jag har redan dragit, tror jag berättat om det här med... Jag tycker det var bland det värsta jag har varit med i mitt liv på riktigt. Jag vet att du har kallat mig drama queen och jag har hört här i efterhand. Jag tyckte det var äckligt och jag tänker aldrig vara stöddig över det här eller på något sätt. Jag känner också någonstans att jag inte har rätt att vara kaxig idag. Jag har inte rätt att dra fler skämt. Jag har inte rätt att göra någonting annat än att hålla käften. Men du har rätt att brusa dig något. Jag måste göra det. Jag kommer förmodligen bli väldigt, väldigt full. Jag är skakig. But the dry martini the dry was great. Just excellent. Thank you, sir. I think we need one more. Fan, skål så inåt helvete får man väl säga. Någon slags jävla dagsverk. Ja, kanske här. Tyvärr framförallt av dig, om jag måste tillstå, som övervann dina jävla äckliga nonsensdemoner. Dramaskin. Skål! Skål! After more than a good day's work, the boys get a well-deserved chance to relax in the jacuzzi, together with a brave bartender, considerable volumes of alcohol, and what appears to be some sort of mints. What have you got there, my friend? Ja, men nu har jag de här, the big grin, hysterical fun to come. Ja, vi får väl se. Det handlar inte om en jättesats. Nej, utan det handlar om att det kommer bli väldigt roligt. Inom kort, tror jag. Vi får väl se. Det kan ju vara någon jävla Red Bull-piss. Då... Det kan vara allt från Red Bull till koffeintabletter. Det är i och för sig lite samma sak. Skitsamma, vi kör väl då? Ja. Wait a minute. Are the boys actually taking drugs on national television? Let's go back to when they first arrived here in Queenstown. En mycket, mycket överrumplande grej med Nya Zeeland som vi har lärt oss, eller som vi har fått reda på sedan vi kom hit, är att det är lagligt med så kallade partypills här. Det är det enda stället på jorden egentligen där man kan, alltså i vanliga liquor stores, köpa grejer som man sedan kan dansa på i flera timmar eventuellt. Någon form av droger alltså det handlar om. Och varför det är så här, det skulle vi kanske kunna räkna ut att det på något sätt är
away för staten att kontrollera det här drogmissbruket som tydligen har varit ett stort problem på Nya Zeeland tidigare. Men varför ska vi stå och teoretisera här när vi har bakom oss en sån här affär som tydligen ska sälja party pills? We've heard of something called the grin. Do you have that? We do sell the grin. Could you give me a packet of that, or two maybe? What is the grin? I suppose it makes you laugh. Yeah, I think so. I haven't tried them, sorry. Det man spontant känner direkt ju är ju att det här är någon form av sån här, vad heter det, sån här guarana, möjligtvis en liten sån här koffeintablett eller någonting i den sidan. So this little package will give us a pretty pleasant night. You should have a lot of fun. Legal drugs. Well, that's comforting. By all means, do continue. Jag måste anklaga den nyzeeländska staten för falsk marknadsföring. För the green är fan inte vad det här är. Det är the big... Inte grim heller. Det hade varit en bra ordvits om det hade funkat. Nu har jag behövt sitta här och lipa. Nej, men det här att man skulle bara garva det här är ju någon slags falsk marknadsföring. Kanske är vi... Men ta en jävla green till då. Nej, men det ska ju räcka med en. Och är vi möjligen ett humorlöst folk? Jag vet inte. Det stramar bak i min nacke nu i helgen. Där har vi honom. Där har våran hjärn. Nu är han här. Han har ju kommit nu. Vadå? Trendigt lite grann. Mina damer och herrar. Det går ju inte. Det måste ju komma i ett flow. Ja, okej. Okay. Mina damer och herrar. Nej, det är inte tillräckligt flow. Det är någon slags... Kör flow du. Jag snackar bara om... Summa summarum. Obegripligt att det här är lagligt, måste jag säga. Eller, det är konstigt att många saker är lagliga, såklart. Men jag hade ju ändå fått för mig att det här skulle vara någon slags Red Bull-derivat. Jag trodde det skulle vara något sånt, men det här är ju faktiskt... Någonting mycket, mycket konstigare. Ja. Känns det risigt? Ja, det känns fruktansvärt risigt framförallt. Visst är det risigt? Det är klart att det är jätterisigt. Det är ingenting som eventuellt kommer på att visa just att det är för risigt. Ska vi återkomma i någon annan miljö? Det är inte så jävla risigt! Så kan det gå när inte haspen är på. Man tömmer sin adrenalin depå. Det som verkar är dumt, fånigt och så kan plötsligt bli något att ägna livet åt. Nej, nej, det är poserande skit. Du kommer aldrig mer att åka hit. Livet är för kort, för korkade ting. Som att hänga i en canyon swing. Nu är det du som måste höja din blick. Det är väl härligt med en drogfri kick. Nej, nej, din poserande skit. Jag sa, du kommer aldrig mer att åka hit. Fan vad du var svårövertalad idag. Du brukar ju vara så god och glad. Sluta nu, din frälsta kar. Hur kan du vara så påverkbar? Men finns det inget kan förenas i. You know, matter where we go and what we see. Även om du fått en ny fetisch, så är det alltid skönt att komma hem till Rish. Alltid skönt att komma hem till Rish. Det är alltid skönt att komma hem till Rish. Det är alltid skönt att komma hem till Rish. Det är alltid skönt att komma hem till Rish. Rish i all fucking ära. Det finns ju en hel värld där ute som bara längtar efter att få träffa oss. Jag tycker vi blåser. Var då någonstans? Det vet jag inte än. Vi får se. Vi får se. Grattis världen! Är tillbaka nästa vecka, tror jag. Fy fan vad blodörig fejar. Åh jävlar vad roligt det var. En puss på det här kanske. In the next episode, the boys go hunting in South Africa, and Philip once again shows us what he's really made of.
Ja, grundtänket med mig på en savann är väldigt, väldigt dåligt. Du ser, jag trivs inte här. Jag gör verkligen inte det. Och sen har han dragit. Fan!